Lusselelle, lusselelle, 11 nätter före jul. Lusselelle, lusselelle, 11 nätter före jul. Vi är nykomna så näst före jul. Vi är nykomna så näst före jul. Vi önskar er alla en fröjdefull jul. Vi önskar er alla en fröjdefull jul. Ifrån alla de olyckor bevare eder Gud. Ifrån alla de olyckor bevare eder Gud. Lucia hon kommer från främmande land. Lucia hon kommer från främmande land. Hon kommer för att säga att julen är för hand. Hon kommer för att säga att julen är för hand. Välkomna till Stockholm, både herre och fru. Välkomna till Stockholm, både herre och fru. Lucia i Kungsträdgården 1927. Lucia i Kungsträdgården 1927. Det är faktiskt nästan 100 år sedan som den första Lucia tåget, tävlingen, den officiella Lucian, gjordes i Kungsträdgården i Stockholm. Och hon som fick vara Lucia, det var en kvinna som hette Celia Fridman. Och hon kunde rida. Hon kunde sköta om en häst i stora folksamlingar som det var den här gången. Det här fanns ju ingen tv och ingenting som kunde dra folk så mycket som Lucia event i Kungsträdgården. Och till och med kungen var där och hans bil fastnade i folkmassan. Hästarna måste ha varit ganska oroliga, men Celia, hon kunde klara det där. Ja, Celia, hon var ju inte en fin, smal, smäcker Lucia fotomodell som det är idag. Nej, hon var ett bastant fruntimmer. Och hon, måste man tänka på, att hon hade ju den första elektriska ljuskronan. Och det var ett ganska stort batteri på den tiden som hon hade på ryggen dessutom. Tiden förändrades, folk flyttade in till städerna, befolkningen ökade, det kom industrialismen. Det blev helt enkelt behov av folk inne i städerna. Och med det så försvann mycket av de här äldre Lucia-traditionerna, eller jultraditionerna, med tiggeri och olika upptåg. Och det fanns helt enkelt ett behov av en ny typ av tradition. Och Lucia-tåget, där smälter man ju in alla eller många av de här gamla traditionerna och upptågen som fanns. Och det kommer vi ju berätta mer om. Lucia blev ju också en som kom med kaffet istället för brännvin. Ja, brännvinet, det hade blivit lite för mycket av det på slutet av 1800-talet. Så det fanns ju ett behov av att komma med något alternativ till brännvin.